När man försöker skriva en politisk kuplett som vi har gjort här, så får man inte förfalla till att förenkla problemen allt för mycket. Förr i världen när politiken var enklare, då kunde man skriva enkla politiska kupletter. Men numera har politiken blivit alldeles för komplicerad för det. Hör här hur det blev. I flera år jag mer än det har varit nu på långa väntan. Det suttit har en kommitté och ältat länge nog och räntan. 4,5% är det budet stött och vänt. Men häromdagen förslag det vart om 4 3/4. Vart ska detta varka vart? Vi går på pumpen, vi går på pumpen. Om de är ur vagn för gumpen. Förändrar man procenterna upp på i låningsräntorna, så blir utlåningsmarknaden påverkad av ett stegrat kapitalsamlingsintresse med rubbad progressivitet i de fasta fonderna och dissolverad balans mellan stiftelser och penninginstitut. Och då blir det kursfall och grejer både för storindustrin och småspararna. Och då får man ta konsekventerna. Nej, det rätta medicin är väl nu för tiden att diskontera med 3/4% per tertial. Så räddas kanske något kapital. Vi går på pumpen, vi går på pumpen. Om de är ur vagn för gumpen, tack.